Men det brukar vara svårt. Du gör det på samma sätt, men det, nu när man styr, så styr man ju tvärtom, så det här är svårt för din hjärna, så du får ju bara göra jag säger. Så nu ska du skruva dit ratten, hitåt, förstår du det? Släpp upp gasen försiktigt, och låt